Hej, Niklas här på Racketspecialisten. Att välja rätt paddelracket är någonting som kan vara väldigt svårt. Det finns väldigt många olika varianter, väldigt många olika märken där ute. Jag tänkte gå igenom lite vad jag tycker är allra viktigast att tänka på då du väljer ett paddelracket som ska passa just dig. Om vi börjar med att kika på formen på paddelracktar så finns det egentligen i regel 3 olika former. Vi har rund, vi har dropp och vi har diamant. Om vi börjar att kika på runt racket då. Vad det är att du har, som du ser, en ganska rund form på den. Bästa sättet att träffa i racket är mitt i racket, så sweet spoten är mitt i slagytan. Det här är någonting som gör att du får framförallt väldigt bra kontroll, precision i ditt spel, och det gör också att racketen blir väldigt förlåtande. Så även om det kommer fel i träffbilden, kommer lite längre ut mot ramen, så kommer det fortfarande få en ganska skön och härlig träffkänsla. Man ser lite nackdelar med att ta ett runt racket är att eftersom att du får bättre kontrollprecision så blir det att du får inte riktigt samma kraft och fart som du får i de andra formerna. Så ett bra racket för den defensiva spelaren, för dig som vill utveckla din kontroll lite mer, och självklart även ett jättebra val för nybörjare där ute som vill ha ett racket som då är lite mer förlåtande. Om vi kollar på motparten mot det då, det racket som ligger längst ifrån, så har vi diamantformat racket. Kan man se att det går nästan format som en diamant i formen. Här har vi bästa sättet att träffa högt upp i racketen. Det här är någonting som gör att sweet spoten blir då väldigt liten. Man har inte så mycket felmarginal att träffa på. Så kommer det fel i träffen så kommer du känna en lite stummare känsla och du kommer inte alls få samma respons utifrån racket. Om du väl däremot kommer rätt, träffar lite högre upp i träffen, så kommer du få väldigt mycket kraft, väldigt mycket fart och blir väldigt mycket power utifrån racketen. Så att det här är ett val för dig som är en lite mer offensiv spelare eller som vill utveckla en offensiv, få lite mer kraft i ditt spel. Kanske inte det bästa valet för dig som är helt nybörjare, just med tanke på att den inte är så pass förlåtande på det sättet då. Om vi kollar på den sista formen så är det den som ligger lite mittemellan, kan man säga. En droppform, formad lite som en droppe då. Då har vi sweet spoten mittemellan de två jag pratade om tidigare. Så den ligger lite högre upp än vad den gör i en rund form, och den ligger lite längre ner än vad det gör en diamantformat racket. Det här är ett racket som då ska vara lite mer allround. Ja, du får lite mer fart och kraft jämfört med en rund form, men du får lite mer kontroll jämfört med en diamantformad. Så att mittemellan helt enkelt. Jättebra val för dig som kanske inte riktigt vet om du vill ha ett kontrollracket eller ett lite mer fartracket. Jättebra att gå på en sån kallad hybridmodell då helt enkelt. Om vi går vidare och kollar på vikten på paddelracket så skulle jag kategorisera alla racktar som kommer under en 360 gram som ett lite lättare racketval. Det som ligger över där, då har vi en standardvikt, och går man ytterligare upp några 10 gram, då kommer man till lite tyngre racketval. Vad ska man då välja? Vill man ha ett lätt eller vill man ha ett tungt racket? Det beror ju såklart väldigt mycket på. Om vi börjar med fördelarna med ett tungt racket. Ett tyngre racket gör att du får lite mer tyngd i ditt spel. Den hjälper till lite med kraften och farten i din offensiv. Jag tycker också att i själva träffkänslan så känns racketen lite mer solid, lite mer stabil, just för att det är lite mer massa bakom. Så när du kommer fel till bollen så känns den lite starkare helt enkelt i själva träffkänslan. Nackdel med tyngre racket, i det defensiva spelet är den lite mer svårmanövrerad. Det är en större vikt att röra runt med, och det gör ju också då att det är lite jobbigare att komma rätt snabbt till bollen. Så att fördel i det offensiva spelet, kanske lite nackdel i det defensiva spelet. Ett tungt racket är också någonting som sliter lite mer på armen, så det kan man tänka på om man har lite skadekänningar. Om vi kikar på lättare val då, motparten däremot. Den blir lättare och smidigare, mer lättmanövrerad, du får lättare att hitta kontroll, precision. Däremot så svarar den inte lika bra i till exempel smashen då du ska trycka på och vill ha mycket hjälp bakom, så får du inte riktigt samma tryck bakom helt enkelt med en lättare vikt. Så att lite mer defensivt van, bättre för armen, men som helhet, beror på lite smak och tycke vad du söker som paddelspelare. Något som hör ihop ganska mycket med vikten på racket är ju balansen, alltså hur själva viktfördelningen är balanserad på racket. Där är någonting som ganska ofta kan ha att göra med formen också. Runda racktar tenderar att vara lite mer topplätta, droppformade tenderar att vara even balance på, och så har vi diamantformade som ganska ofta är topptunga. Fördelar och nackdelar här? Jag skulle säga att topplätta racketar är ungefär som att ha ett lättare racket i handen. Du får lite mer kontroll, bättre precision, lättare att manövrera, är lite snällare mot armen. Nackdel då? Då det inte är så mycket tyngd där uppe på racket är det lite svårare med att få kraft i sitt spel. Så racket hjälper inte lika mycket i offensiven, men du får väldigt mycket hjälp i det defensiva spelet. Så mer kontroll helt enkelt. Kollar vi på topptung balans, då vikten ligger lite längre fram i racket,
hjälper väldigt mycket i offensiven. Du får mycket tyngd bakom, mycket hjälp med kraften. Däremot så sliter det mer på armen, svårare att manövrera och svårare att hitta känslan i till exempel lobbar. Så att bra val för den offensiva spelaren, diamantform, medan topplätt lite bättre ur kontrollsynpunkt. Sen har vi då even balance som ligger mittemellan. Och ja, det är som det låter då. Där får du lite av båda delarna. Så samma sak där, vet du inte riktigt om du vill ha ett racket som är mer för offensiva eller för den defensiva. Ja, men gå på ett mediumbalansracket då, så får du lite av båda delarna helt enkelt. Om vi går vidare och kikar på materialet som racketen är uppbyggd av, så finns klart väldigt mycket olika saker att diskutera. Jag tänkte beta ner lite i de viktigaste grejerna jag tycker man ska kika på när man väljer ett nytt racket. Om vi börjar med ramens uppbyggnad, så består den oftast av antingen kolfiber eller glasfiber eller en kombination däremellan. Kolfiber är ett lite styvare material, kostar lite mer, medan glasfiber är lite mjukare och är lite billigare att tillverka helt enkelt. Det är lite olika med olika modeller hur de kommer. Generellt sett i lite högre prissegmentet brukar vi se att man jobbar med full karbon i själva ramen. Och på de lite enklare rakterna brukar man ha en kombination av både glasfiber och kolfiber. Det är lite smak och tycke. Jag tycker att har du så mycket kolfiber som möjligt så blir den lite mer stabil, lite mer solid i träffkänslan. Samtidigt har du glasfiber blir den lite mjukare. Så lite smak och tycke där vad man söker. Kollar vi vidare på själva slagytan, så blir det ännu mer tydligt här med de här två materialen. Där jobbar man oftast med både glasfiber eller kolfiber eller en kombination. Om vi börjar med glasfiber, så vad det gör är att det blir lite mjukare. Du får en lite större sweet spot så racketen blir lite mer förlåtande i sin helhet. Det mjuka gör ju också att det är ett bättre val för dig som har lite problem med armen. Så om det är så skulle jag välja att kika på ett racket som då har en glasfiberslagyta helt enkelt. Då du spelar med en glasfiberslagyta så i det lugna spelet så får du ändå en ganska bra fjång utifrån racketen. Och har du inte riktigt det där naturliga, riktiga, hårda tillklippet i slaget så hjälper racketen lite mer med farten. Det beror på att det mjukare materialet gör att bollen lättare sugs in i racket och får swoosh därifrån. Så med det sagt är glasfiber ett bättre val skulle jag säga för dig som är ny på paddel, vill ha lite mer förlåtande racket och ett racket som hjälper lite mer i spelet. Kan också tilläggas att en hel del spelare på VPT-touren, på proffstouren, faktiskt spelar med glasfiber. Så med det sagt så funkar det även för duktiga spelare som helt enkelt tycker att känslan blir lite skönare med ett lite mjukare racket. Om vi kollar på kolfiber så kan vi börja med att säga att man jobbar med lite olika typer av täthet på kolfibret. Man brukar säga att 3K är standard och vad det menas är att det är 3000 kolfibertrådar per kvadratcentimeter som racket är uppbyggt av i slagytan. Och där kan man gå lite åt olika håll. Det finns 9K, 12K, 18K, 24K. Och desto fler kolfibertrådar per kvadratcentimeter brukar betyda att det är lite styvare och lite mer påkostat racket, i regel. Vad då kolfibret gör? Jo, racketen blir då lite styvare. Vad det gör är att i det lugna spelet så sugs inte bollen in lika mycket. Utan det blir lite mindre bounce utifrån den och i mitt tycke då lite mer kontroll. Den känns lite solidare och du får lite mer precision. Fördelen, har ett bra tillslag, kan du trycka på bollen med mycket fart själv, ja då kommer du få racketen att svikta, bollen sugs in och responsen ut eftersom att det är ett styvare material blir då ännu tydligare, ännu hårdare, ännu kraftfullare. Så att är du en duktig spelare, då skulle jag rekommendera, om man inte har några problem med armen eller då gillar det här lite mjukare känslan, att kika på ett kolfiberracket. För i mitt tycke bättre kontroll i det lugna spelet och den svarar bättre då du väl trycker på i form av fart. Kan även tilläggas då vi ändå pratar om slagytan att det finns lite olika typer av strukturer man kan jobba med. Vissa märken har att det bara är en liten mönstring. Vissa har att det är som små taggar som sticker ut. Och kanske det vanligaste är att man jobbar med en sandpapperyta på. Det här är någonting som ska göra att du får lite extra grepp i bollen. Så i din chiquita, i din badeja eller bara kickade smashar så får du lite mer grepp och det blir lite mer touch helt enkelt. Om man kollar vidare på själva kärnan i racketen så är det här någonting som man kan dra lite en parallell till kolfiber och glasfiber. En styvare kärna tenderar att bli likadant som ett kolfibermaterial. Alltså hjälper till lite mer i det lugna spelet med kontrollen. Du får inte lika mycket swoosh utifrån det. Men då du väl trycker på, ja, då svarar det med ännu mer fart ut. En mjukare kärna inuti, mjukare foam.
ja, då känns lite mer skonsammare, lite mjukare, lite mer förlåtande och hjälper lite mer med farten även om du inte har det naturligt hårda tillslaget. Så att om man säger, ska du ha ett förlåtande racket, ja, välj då ett racket som har glasfiber, en mjuk kärna inuti, så har du ett med väldigt mycket hög komfort. Vill du ha ett racket som ger de bästa egenskaperna i form av kontroll och du är en duktig spelare och kan trycka på, ja, men kolla kanske på en liten hårdare kärna och ett racket som har kolfiber. Där får man laborera lite och hitta en kombination som passar just dig bäst. Ja, det var de viktigaste grejerna jag tycker man ska kika på då man är ute efter ett nytt paddelracket. Är det så att ni har några ytterligare frågor eller bara vill bolla lite vilket racketval som skulle passa just dig bäst utifrån din nivå och din spelartyp, tveka inte att höra av er till oss på Racketspecialisten, så ska vi försöka guida er till det bästa racketvalet så att du kan bli så bra som möjligt på paddel och ha de bästa förutsättningarna bakom. Tack så mycket!